Så, välkomna ner till Tegebruksmuseet. För en månad sedan gjorde jag en liten film här om Sonjas skulpturer. Men eftersom jag hade haft det här covid-19 då så var jag inte i min allra bästa form. Nu är jag lite piggare. Vi glömde ett hörn här och den här fina lilla skulpturen. Och den här lilla valp i världen. Det var en av de skulpturerna som Sonja gjorde på 70-talet. Det var så att vi kom till Heby 1970, eller egentligen sent 1969. Och då hade Sonja haft några år i Stockholm där det hade gått ganska bra för henne och sälja skulpturer. Hon hade haft ett par offentliga arbeten. Men sen när vi kom till Heby här så hamnade vi då ungefär drygt 10-12 mil från Stockholm. Så vi tappade ju lite grann de här kontakterna som vi hade haft tidigare. Och det gjorde att under en tidsperiod av ungefär 6 år så försörjde vi oss som lärare och som jag läste arkeologi och gjorde färdigt en filkand under de här åren. Men i mitten på 70-talet så fick Sonja ett stort jobb i Husby, Akalla. Man hade byggt en idrottshall där och en skola som var ganska ny. Och då fick hon göra ett stort skulpturjobb mellan idrottshallen och skolan, så det var sammanlagt 6-7 skulpturer som sattes upp där. Och en av dem har vi här uppe i parken nu, det är katten i stolpen och bulltärgen som står under. Sonja var ju väldigt nära sina modeller och den här lilla valpen, det var en liten mops som vi köpte samtidigt som vi flyttade till Heby. Och du kommer lite närmare Mats och ta bilden om du går ner lite grann. Så jag tar en bild på den. Den är väldigt uttrycksfull. De hörde av sig från Västerås. Det här var i början på 80-talet och ville att Sonja skulle göra 2 skulpturer till en gård. Man hade byggt ett område där nere som blev ganska välkänt sen för att arkitekturen blev väldigt uppskattad. Och då gjordes de här kvarteren heter Julius och Jörgen. Då gjordes de här skulpturerna i stor format. De är säkert över en meter höga och stora de här. Och de har jag satt ut nu i naturen nere på Holmen i gips. Men vi har byggt en liten paviljong. Vi har fått hjälp på att bygga en liten paviljong som de ska gå. Och vara i där nere i naturen. Och där hade vi haft i våran hall här i Heby under många år, men nu har de kommit ut. Den här lilla killen, han hette Bill. Svansen på originalet var lite längre. Den här, den finns vid en vårdcentral i Vallentuna utanför Stockholm. Och den här Sockerlasse, ett annat offentligt arbete som Sonja har gjort. Den här finns ner på torget i Heby och vi har även ett exemplar här utanför i vår park här. Den här skulpturen som jag skänkte till Heby kommun, den här som heter June Night i augusti. Det är egentligen lite sorgligt för att den här fina bulltärgen som heter June Night, vi kallar henne för Myllan. Hon var på en utställning i Finland och blev internationell champion. Och det gjorde att hon var tvungen att åka på flera utställningar. Och hon fick en sån här parvoinfluensa när hon var i Helsingfors. Som gjorde att hon blev bara 8 år gammal. Och den allra sista tiden då var hon väldigt svag. Då satt hon i vår trädgård och sniffade in i evigheten. Då gjorde Sonja det här porträttet på henne. Som är väldigt uttrycksfull. När mopsar blir gamla så blir de väldigt karaktäristiska. Men här pratade jag om förra gången då för en månad sedan. Mopsarna har ju den förmåga att bli ganska jovialiska äldre herrar. Och det har Sonja utnyttjat och visat så tydligt i sina skulpturer. Och även den här lilla mopsdamen Folie som blir ganska så rund med åren. Men hon var pigg och frisk ända till hon blev 14 år. Nu har vi en mops hemma, jag har en mops hemma nu som blir 12 i september. Det är en ganska hög ålder för en avhund.
Men vi blir väldigt glada om människor vill komma ner nu. Vi smygöppnar lite grann. Det är den 28 juni idag och vi har bestämt att från och med nästa vecka så ska vi ha fullt öppet här och så gör vi en liten smygöppning här idag. Så med det så vill jag hälsa alla välkomna.